Kan du spela istället? Nej, det var en skitbra film. Men, alltså den är helt legendarisk. Fan, det är ju skitbra ju. Just nu. Det handlar om en rosa jävla ponny. Ja, men vad fan, man är lite ponny. Det är fan det bästa som finns. Herregud. Får jag visa den då? Fan. Oh, ja. Hej mannen, syster eller? Hoppa in. Jag kör. Kör mannen. Vart ska du mannen? Vart ska du? Vet fan inte. Ja, men jag kör på. Se vart vägen tar oss. Gillar du bra musik eller? Jag hoppas du hör den. Ja visst. Den är bra. Alla små flickor, aj aj. Din mamma, din pappa lever? Nej. Är de döda? Vad fan? Vad har hänt med dem? Ja, hon dog i en bilolycka. De åkte en taxi och krocka. Svart taxi? Man kan inte lita på svart taxi. Är du en riktig taxichaufför? Men det är klart det står taxi. Det står taxi på bilen, då är det taxi. Jag tror det var felstavat. Va? Nej. Det är taxi. Tar du betalt för det här då? Men vad fan, jag är klart jag tar betalt. Jag är taxi. Det är KSI. Va? Taxi. Jag lovar svär, du får gå. Jag lovar. Vi är din mamma, jag lovar du får gå. Jag lovar och svär. Fy fan. Är det? Jag svor. Ja, jag är snäll. Jag är taxi. Jag kör. Vad säger du? Du är dum eller inte? Jag kör. Det är mitt jobb. Köra bil. Men inte du uppskattar det? Ja. Ditt fel. Din problem. Jag kanske till och med krockar. Bara för att du är så elak. Jag bara kör och gasa. Köra så. Kör på gruppen där. Din fel. Nu hade han tur. Han hade tur. Jag är en taxi med hjärta. Och vad fan? Jag bor ju här. Ja, vill du inte hem då? Oj. Jag behöver 200 pengar. Ut med dig. 200 pengar, sen går du ut. Du får fan inga pengar. Akta bilen! Jävlar i namma. Ah!